Mycket fina lopp idag, nämligen Drottningens pokal, Konung Gustav den femtes pokal och så Algot Scotts minnespris. Tre huvudattraktioner alltså i veckans V65. Och vi börjar med Drottningens pokal, V65s första avdelning. Distansen 2140 meter, favorit nummer 3 Kristin Palema och struken nummer 5 Roka. Nummer 3 Kristina Palema alltså på väg till ledningen då. Det är galopp från början på nummer 6 Kind Attention. Kristina Palema i ledning före nummer 1 Persiana, nummer 2 Quick Ami. Så följer som fjärde häst nummer 7 Nilan Viking, därefter är sedan nummer 4 Santa Pride. Snett invändigt Santa Pride har vi nummer 9 Grace Broline, därefter följer nummer 11 Fanny Lay. Därefter i sin tur nummer 10 Irania Pride, 12 Girl Wilson och 8 Glowing Broline. Kristina Palema i ledningen på väg upp mot första 500. Som körs efter 1:16. Nummer 3 Kristina Palema alltså i ledningen. Nummer 7 Nilan Viking utvändigt om sig. Så följer nummer 1 Persiana som utvändigt om sig har. Quick Ami nummer 2. Där är sedan nummer 9 Grace Broline. Nummer 4 Santa Pride. Nummer 11 Fanny Lay. Nummer 10 Irania Pride. Nummer 12 Girl Wilson. Och nummer 8 Glowing Broline. 90 000 kronor i första pris alltså i Drottningens pokal för fyraåriga ston. Man kör första varvet efter 1:17 och det är Kristina Palema som gör det med nummer 7 Nilan Viking utvändigt om sig. Nästa par nummer 1 Persiana, nummer 2 Quick Ami som ser väldigt fräsch ut, så sticker nummer 4 Santa Pride då. Till attack via tredje spår alltså nummer 4 Santa Pride som är mycket stark. Var mycket bra också i kvalet hit till Drottningens pokal, precis som Kristina Palema och Quick Ami som följer med den nu. Också Quick Ami ser väldigt fräsch ut. In på sista långsidan, nummer 3 Kristina Palema med nummer 7 Nilan Viking utvändigt och Santa Pride i tredje spår. Så är det nummer 1 Persiana som har nummer 2 Quick Ami utvändigt om sig och så är det en liten lucka då ner till nummer 10 Irania Pride. Kristina Palema i ledningen. Nilan Viking, Santa Pride. Man kör första fem på sista varvet efter 1:15. Kristina Palema med Nilan Viking, Santa Pride. Då ser det Quick Ami. Persiana kan inte vara med längre. In på upploppet då med nummer 3 Kristina Palema alltjämt i ledningen. Nummer 7 Nilan Viking och längst ut kommer nummer 4 Santa Pride. Det är Kristina Palema, det är Nilan Viking och det är Santa Pride. Så kommer Irania Pride också men det är långt fram. Det är nummer 3 Kristina Palema, det är nummer 7 Nilan Viking och det är 4 Santa Pride. Kristina Palema, Nilan Viking. Mycket, mycket hårt men jag tror att nummer 3 Kristina Palema och Bo Näslund vann. V65s första avdelning, Drottningens pokal nummer 3 Kristina Palema. Jo visst vann nummer 3 Kristina Palema före nummer 7 Nilan Viking och på tredje plats nummer 4 Santa Pride. Odds 2,05, platserna 11, 15 och 13. Då är det klart för start i V65s andra avdelning. Över 2140 meter, favorit nummer 7 Split Vision längst ut till vänster i bild nu. Vi har haft en tjuvstart på nummer 4 Rod Bell. Där är de i väg galopp på nummer 1 Gay Broline. Nummer 5 Vibeke Pay på väg fram mot ledningen då. Så kommer också nummer 6 Kingston Bulwark och nummer 7 här ute Split Vision. Men det är nummer 5 Vibeke Pay som leder in i första kurvan. Nummer 6 Kingston Bulwark jagar ledningen. Så följer då Rod Bell och Split Vision närmast. Så galopperar nummer 12 Top Nibson. Galopperar också favoriten nummer 7 Split Vision. Galopp också på nummer 9, Mr. Bernoulli. Det är nummer 6, Kingston Bulwark i ledningen. Så är det nummer 5, Vibeke Pay då, som inte är nöjd med den andra platsen utan övertar ledningen igen där när man kör första 500 på 1:16. Lite drygt. Nummer 5, Vibeke Pay alltså i ledning, följs av nummer 6, Kingston Bulwark. Så följer som tredje häst invändigt nummer 2, Tampe Holshult. Har nummer 4 Rod Bell utvändigt om sig. Därefter är det nummer 11 Smith Charlotte som invändigt om sig. Får nummer 8 Tom Cooper. Och därefter sedan nummer 1 Gay Broline och nummer 3 Britta Palema. I ledning nummer 5 Vibeke Pay alltså följs av nummer 6 Kingston Bulwark.
Han kör första varvet där efter 1:20. In på sista varvet, nummer 5 Vibeke Pei i ledningen. Nummer 4 Rod Bell snett utvändigt, och den som kom fram där via tredje spår är nummer 12 Top Nibsson, som ju har haft galopp, hade det i första kurvan. 5 Vibeke Pei, 12 Top Nibsson alltså. Första par, så följer nummer 6 Kingston Bulwark, nummer 4 Rod Bell, därefter nummer 2 Tampe Hålshult och nummer 11 Smith Charlotte, så följer nummer 8 Tom Cooper, nummer 1 Gay Broline, därefter nummer 3 Britta Palema. Attack från Britta Palema. Bosse Näslund, som alltså vann den första avdelningen. En annan Palema-häst. Här är han på väg fram med Britta Palema. Det är 500 meter kvar av loppet. Man kör första fem på sista varvet efter 1:19. Och så är Vibeke Pei trött. Så övertar nummer 12 Top Nibsson ledningen då. Och har alltså utvändigt om sig nummer 3 Britta Palema. På tredje plats nummer 4 Rod Bell. In på upploppet nummer 12 Top Nibsson med nummer 3 Britta Palema utvändigt. Och det är Britta Palema som har lite grepp när det är 150 kvar. Ska det bli en ny Bosse Näslund och Palema seger? Det ser ju så ut. Det är bara att gratulera. Nummer 3 Britta Palema och Bo Näslund vinner andra avdelningen. Segrar alltså nummer 3 Britta Palema före nummer 12 Top Nibsson och nummer 6 Kingston Bulwark. Odds 6,03, platserna 18, 30 och 46. Och raden med hittills 2 treor och nummer 5 struken i första avdelningen är just nu värd 62 kronor. Omsättningen på veckans V65 är 26 890 000 kronor. Så är det då klart för start i Konung Gustav den femtes pokal. V65s avdelning 3. Nummer 1, Emil. 2, Kallit. Och 3, Rebur. Favoriter, och så galopperar Kallit direkt. Så lämnar startbilen fältet. Då det är alltså galopp på nummer 2, Kallit. Nummer 1, Emil håller ledningen. Nummer 4, Nobelvir utvändigt. Så kommer nummer 8, Apex Tick. 1, Emil i ledning. Får nummer 8, Apex Tick utvändigt om sig. Så följer nummer 4, Nobelvir. Därefter är Joe Profit. Så följer Rebur, häst nummer 3. Så galopperar Nobelvir. Fjärde plats alltså Rebur nummer 3, som har närmast efter sig Gormer, häst nummer 5. Därefter är det Vibrantus nummer 9 och Hansi V. Emil, favorit, spelar till 1,80 i ledningen, på väg upp mot första 500 som körs efter 1,13. 1,13 första 5 på Emil. Som alltså följs av nummer 8 Apex Tick. Därefter Joe Profit, som har Rebur utvändigt om sig. Så följer nummer 9 Vibrantus. Nummer 5 Gormer. Nummer 12 Frosty Floalt. Nummer 11 Hansi V. Och ute i tredje spår Wall Street, häst nummer 6. Nummer 1 Emil alltså i ledning, på väg upp mot första 1000 då. Som körs där efter 1:16,5. Nummer 1 Emil, Stig och Johansson i ledning. Nummer 6 Wall Street, Lennart Forsgren utvändigt. Bägge hästarna tränade av Stig och Johansson. Så följer nummer 8 Apex Tick, nummer 3 Rebur, nummer 7 Joe Profit, nummer 5 Gormer, nummer 9 Vibrantus, nummer 11 Hansi V, nummer 12 Frosty Floalt, nummer 10 Riksten Star och nummer 4 Nobelvir. Och så är det långt, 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 långt ner till nummer 2 Kallit, som alltså har galopperat och inte med i loppet längre. Emil vann sitt kval hit till Kungakannan. Imponerande då. Det var också Rebur och det var också Kallit. Här kommer Riksten Star till attack via tredje spår, häst nummer 10. Går bra för Riksten Star där. Ska vi se om Rebur kan vara med också då. Det är 500 meter kvar. Man kör 1:20 första fem på sista varvet. Så kommer attacken från retur från Rebur också då. Nummer 3 till attack. Men det är nummer 1 Emil som leder med nummer 10 Riksten Star utvändigt om sig. Och så kommer då Rebur där ute i tredje spår. Emil i ledning. Är lite trött tror jag. Rebur till attack. Så kommer också Joe Profit allra längst ut. Det är Rebur som har lite grepp nu när det är 75 meter kvar. Joe Profit kommer ut, det kommer också Vibrantus. Men det är nummer 3, Rebur, Roland Korsar, som
galopperar precis när han har passerat mål. Men han hinner dit dessförinnan och vinner. Nummer 3, Rebur och Roland Korsar vinner alltså konung Gustav V:s pokal. Segrare i tredje avdelningen nummer 3, Rebur, före nummer 7, Joe Profit och på tredje plats favoriten nummer 1, Emil. Odds 4,91, platserna 17, 29. Dark Shadow, där är de iväg. Det är galopp på nummer 6, Ron Bond från början. Det är nummer 1, Ocador som håller ledningen med Chatway Junior utvändigt om sig. Följer nummer 3, Best Suit. Där är sedan Bingo. Uppkommer också nummer 10, Kokard. Galopperar trycket, häst nummer 8. Galopperar också nummer 11, Titan Sund. Och Ador alltså alltjämt i ledningen, häst nummer 1. Med nummer 2, Chatway Junior utvändigt om sig. På väg upp mot första 500 då med Ocador först. Han kör första 5 efter 1.15. Nummer 1 Ocador, nummer 2 Chatterway Junior alltså, nummer 9 Illitrick, nummer 3 Best Suit, nummer 5 William Rocket, nummer 4 Bingo som följs av nummer 12 är Francis Wick, 8 Trycket, 7 Dark Shadow. Nummer 1 Ocador alltså, 2 Chatterway Junior, 9 Illitrick, 3 Best Suit. Följer nummer 5, William Rocket och nummer 4, Bingo. Så kommer då Dark Shadow bakifrån. Första varvet körs därefter 1.16. Nummer 1, Ocador alltså. Och nummer 2, Chatway Junior. Båda tränade av Lars Edvinsson på Halmstad. Det är Chatway Junior som körs av Lasse själv. Det är Olle Goop alltså som kör Ocador. I rygg på ledaren nummer 9, Illitrick, och där är sedan Best Suit nummer 3. Hårt och jämnt tempo hela vägen. Ska vi se om inte Chatway Junior kopplar grepp där. Jag tycker det verkar så. Nummer 2, Chatway Junior i ledningen. Best Suit och Ocador närmast därefter. Edvinsson ser sig om, kan göra det i lugn och ro väl. Vinner hur säkert som helst. Nummer 2, Chatway Junior, Lars G. Edvinsson. Segrare i fjärde avdelningen nummer 2, Chatway Junior, före nummer 1, Ocador, och på tredje plats nummer 3, Best Suit. Odds 2,14, platserna 20, 33 och 17. Minneslopp där det finns en del som tror att The Onion ska vinna häst nummer 3. Han är stor favorit, spelar till 1.10. Nummer 2 Star of Utah galopperar från början, men det blir inte The Onion som tar ledningen, utan det blir istället Imposant. Galopp på nummer 6, Mr. Black. Det är Imposant som har ledningen med nummer 8, Baron Bunter, utvändigt om sig. Och på tredje plats är det The Onion. Som tredje häst invändigt har vi nummer 1, Dancing Dervish. Där bakom är sedan nummer 10, Super Gary. Då ska vi se om The Onion tar ledningen där då. Det gör han förstås. Och då har man kört första 500 efter 1.12. 1.12 och The Onion i ledningen. Följs av nummer 7, Imposant. Nummer 10, Super Gary. Nummer 8, Baron Bunter. Nummer 1, Dancing Dervish. Nummer 9, Painips. Nummer 5, Ultimo H. 4, Diamond Dahlia. Och 11, Legolas. Jaha, då skulle det vara spel mot ett mål då. Om nu alla experter vet vad de talar om. Och det gör de förmodligen. Nummer 3, The Onion i ledning alltså. Följs av nummer 7, Imposant. Nummer 10, Super Gary. 8, Baron Bunter. 1.14 körs första 1000 på. Då kommer Legolas från kön. The Onion alltså med nummer 7, Imposant. Nummer 10, Super Gary. Närmast efter sig så är det Baron Bunter. Nummer 8, nummer 1, Dancing Dervish. Och därefter kommer nummer 11, Legolas. The Onion då med Super Gary utvändigt om sig. Han slår med svansen, The Onion. Kan det vara ett dåligt tecken? Han leder i alla fall när det är 200 kvar och Stig och visar spöt. Super Gary utvändigt. The Onion i ledningen i alla fall. Blev kanske lite bekväm när han var ensam. Han leder när det är 75 meter kvar, så kommer Legolas mycket hastigt, men han kommer inte att hinna upp. Det blir nummer 3, The Onion och Stig och Johansson.
Resultat femte avdelningen. Vinner gör nummer 3 Dianjön före nummer 11 Legolas och nummer 10 Super Gary. Odds 1,16. Platserna 11, 22 och 29. Och raden just nu värd 193 kronor. Och eftersom det inte varit några större överraskningar på Åby idag kommer 6 rätt att ge maximalt 7000 kronor vad som än händer i sista avdelningen. Då är de iväg då i den sista avdelningen. Det är galopp på nummer 8 Bianca Spin från början. På väg mot ledning nummer 1 Spike Ego, nummer 5 Prophet Ping. Däremellan är nummer 4 Shatterick och längst ut kommer nummer 7 Rapphagen. Galopp på nummer 10 Jakob Jolson. I ledning fortfarande nummer 1 Spike Ego som alltså har nummer 4 Shatterick utvändigt om sig. Och så är det nummer 7 Rapphagen. Och så galopperar nummer 1 Spike Ego i ledningen. Då är det istället nummer 4 Shatterick som är först, som har nummer 7 Rapphagen utvändigt om sig och nummer 5 Prophet Ping därefter invändigt i rygg på ledaren alltså. Så följer nummer 12 Twin Turbo. Första 500 körs där efter 1,16. Nummer 4 Shatterick alltså med nummer 5 Prophet Ping i rygg och nummer 7 Rapphagen utvändigt. Så följer nummer 12 Twin Turbo, så kommer Nighthawk utvändigt via tredje spår nummer 6. Och invändigt kom nummer 1 Spike Ego tillbaka och ligger alltså nu som tredje häst invändigt. Men hästen på väg fram, snett utvändigt ledaren just nu är nummer 6 Nighthood. Det är Shatterick nummer 4 i ledning alltjämt med nummer 6 Nighthood utvändigt om sig på väg upp mot första 1000 då. Som körs där efter en 18,5. In på sista varvet alltså, nummer 4 Shatterick med nummer 6 Nighthood. Så följer nummer 5 Prophet Ping, nummer 7 Rapphagen, nummer 1 Spike Ego som har galopperat, har utvändigt om sig, nummer 12 Twin Turbo, nummer 3 Esbrunn, nummer 2 Trojkasund, nummer 9 Knattan och nummer 10 Jakob Jolson. Sist invändigt sitter nummer 11 Perfect Lay. Då kommer Knattan bakifrån. Som vann senast hon var ute här på Åby, var mycket bra då. Nej, blir ändå ingen attack därifrån. På väg fram kommer istället nummer 12 Twin Turbo. Det är Shatterick alltså som leder med Nighthood utvändigt om sig. Prophet Ping nummer 5 i rygg på ledaren. Och så är det då nummer 12 Twin Turbo där ute. Första 5 på sista varvet körs efter 1,19. Och det är alltjämt nummer 4 Shatterick i ledningen. Som har nummer 6 Nighthood utvändigt om sig. Så är Prophet Ping ute i andra spår. I rygg på ledaren sitter nu nummer 1 Spike Ego. Prophet Ping till attack via tredje spår. Det är Shatterick, Nighthood, Prophet Ping. Och det är Prophet Ping som har grepp när det är 150 kvar. Nummer 5 Prophet Ping alltså i ledningen, 100 meter kvar. Spike Ego utmanar, kommer ut. Men ja, så kommer Nighthood tillbaka, men det blir nummer 5 i alla fall. Prophet Ping och Per-Gunnar Gustafsson som avslutar den här veckans V65 ifrån Åby. Nummer 5, Prophet Ping, Per-Gunnar Gustafsson. Segrade 5, Prophet Ping, före nummer 6, Nightwood och nummer 4, Shatterick. Odds 7,43, platserna 25, 20 och 19. Och här är den rätta V65-raden på